Fransmannen Maurice Yvain, han skrev Mon Homme, My Man, eller Min Man. En mycket populär melodi, lanserades 1920, och det är kul att det finns en del yngre rullar bland all den här 1800-talsmusiken som jag annars spelar. Rullen är väl använd och är fransig, så den, jag ska göra mitt bästa att försöka spela den, men det är lite felvarning på den här.